Åh Meira, är du kändis i Filippinerna också eller? Nej. Jaha, är det dags för lite moppe-äventyr? Kan det här vara det sjukaste vattnet vi någonsin har sett? Alltså sjukaste, jag har aldrig sett något så vackert. Ja. Okej guys, vi har ett sjukt announcement. Ska vi verkligen göra det här? Ja. Nu är vi var då någonstans Meira? Puerto Princesa i Palawan. Yes! 2 flyg från Bangkok. Lång resa, men så värt det. Det känns jättenice här redan. Det är kväll. Och vi sover bara en natt och imorgon ska vi vidare till El Nido. Men riktigt bra vibe här. Ja, riktigt bra vibe. Vi är på ett ställe som är precis vid hotellet nästan. Det är lite livemusik så jag vet inte hur bra vi hörs. Men vi har fått lite drinkar och lite mat är på väg in. Och det är tvärbilligt här. Alltså det kostar ingenting. 40 kronor. Ja. Och min öl kostade 15 spänn. De är ändå så här spritiga. Skål! Nu börjar semestern på riktigt. Ja. Klappa. Var det klappar? För det som för tittaren känns som 3 sekunder så var det för oss betydligt längre än så. Vi är äntligen i El Nido. Ja, det var en lång resa hit. Ja, alltså, jag vet inte om det syns, men Det syns på mig i alla fall. Meira bara så här, vi vänder på kameran, vi tar selfie-kameran för den här. så att det inte är lika tydligt. Jag behöver inte HD 4K right now. Ja, men nu är vi framme. Det är jättevarmt. Det var lite happy hour här så att vi fick in riktigt sjuka mango daiquiris. Ska vi testa? Ja. Så hur mycket mango har vi ätit och druckit på den här resan? Oj, ja. God. Vi har precis käkat lite mat. Så tänker vi att vi går tillbaka till hotellet. Sen gör vi stan. Precis. I samarbete med Nextory så vill jag tipsa er om denna fantastiska app som har varit en sån räddning under den här resan när vi rest runt så himla mycket som vi gjort. Och så vill jag även tipsa er om ett dundererbjudande. Nextory är en streamingtjänst för böcker och tidningar med tillgång till över tusentals olika ljudböcker och e-böcker. Och just nu får ni 6 veckor gratis och det gäller både nya och återkommande kunder. Och ni behöver bara gå in på länken här nedan i beskrivningen. Och nu tänkte jag tipsa er om 2 ljudböcker som jag har lyssnat på under den här resan. Den första heter Trust av Hernan Diaz. Den utspelar sig i 1920-talets New York och där klättrar en man vid namn Benjamin Rask till finansiell makt. Det är verkligen en berättelse om glamour, girighet, förräderi, makt. Och själva boken är uppbyggd som flera olika berättelser men som sedan vävs in tillsammans. Det är lite som ett pussel och i början blir man lite förvirrad. Men sen mot slutet får man verkligen så här aha-upplevelse. Den andra boken är En dag av David Nichols. En dag handlar om Emma och Dexter. De möts på universitetet och inleder sen en väldigt passionerad kärlekshistoria som sträcker sig över 20 år. Det är en väldigt gripande historia skulle jag säga om hopp och förlust och försoning och man undrar hela tiden om kärlekssagan får det här lyckliga slutet som det förtjänar eller om det är bara förutbestämt att misslyckas. Och ja, en och annan tår fälldes kan jag lova. Även om jag också absolut älskar att bara mysa ner mig med en bok ibland så är ju fördelarna med ljudböcker många. Flexibiliteten är väl kanske den främsta för mig. Bara kunna liksom så här lyssna när man är på språng, när man reser, när man tränar, lagar mat. Ja, ni fattar. Så spana in erbjudandet här nedan och så får ni se mer av vår resa nu. Stranden ligger ner där. Ja. Ner där. Såg ut att finnas grejer här borta. Yes, I just watched the program. No way! No, listen. No I watched way! the program. Åh Meira, är du kändis i Filippinerna också eller? Nej, så sjukt att vi blev igenkända här. Vi sa ju faktiskt till varandra innan att det är så här aldrig att någon kommer känna igen oss på den här resan.
Och nu är det ändå 2 stycken som har gjort det hittills. Så att, Ja, en gång i Thailand och en gång alltså El Nido, Filippinerna. de som kände igen oss var ju inte svenskar. Ena tjejen var amerikan och den andra var från Nederländerna. Så Ja. att, crazy. Men jaha, det var kul. Ska vi hitta middag? Ja. Så nöjd. Jaha, är det dags för lite moppe-äventyr? Ja, så kittad. Ja, verkligen. Den snyggaste hjälmen i stan. Alla måste få se hur du ser ut. Oj, ska se. Där. Jäkla snygg. Det ser ut som en så här skateboardhjälm. Ja, jag känner mig jättesexig. Ja, men här har vi våran racer. Ja, jag ska ta oss runt nu i 2 dagar. Ja, häng med oss på strandäventyr. Yes. Kör vi! Nu har jag och Meira efter 35 minuter på moppe kommit till en helt magisk strand alltså. Men ja, kolla på det här. Det är svårt att greppa hur fint det är faktiskt. Och det är så lite folk här. Nu har vi fått en riktigt sjuka drinkar. Och vad är det för någonting i den här då? Det här är en frozen mango margarita. Ja, de var inte dåliga de här. Riktigt estetiska. Och jag tror vi betalar 60 kronor per drink. Då är det ändå, det är liksom dyrt. Skål! Det är så fint här. Verkligen. Riktigt fint. Nice. Det var ganska god. Nu ska vi kika in en strand till som ligger precis bredvid den här jättestora stranden som vi är på nu. Vi har just fått lite massage också. Ja, fan vad nice. Ja, det var välbehövligt faktiskt. Vad säger du Meira? Är det dags att ta moppen hem? Sitter du på en gunga? Ja. I'm on my way. Boy ain't coming up. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna Let's go! that I feel. Jäklar. Nu ska vi leka skeppsbrutna i 3 dagar. Jag har en ny cool hatt. Där. Det här är Robinson-hatten 2.0. Vi har fått gå på båten, vi har fått massa spelregler som man får och inte får göra. Och så ska vi åka snart, hoppas jag. Wanna hold you for forever. Every day you make Ja, vad säger du Meira? Kan det här vara det sjukaste vattnet vi någonsin har sett? Alltså sjukaste, jag har aldrig sett någon så vacker. Ja. Alltså ni ser ju bakgrunden. Ja, det är galet. Det var värt lite rough water för att komma hit. Ja, galet. Så länge det inte blir där. Nej, vi hoppas att det håller sig där. Här ska vi snorkla, äta lunch, chilla lite, get our tan on. Never thought I'd feel so alive. Looking in your eyes. I just wanna love you till the day I die. Oh, oh. Här har vi en liten älskling som sitter bakom myggnätet och smörjer in sig lite. Ja, Är du redo för kvällen? jag hatar mygg. Vilken tur att vi har värsta myggnätet då, som tyvärr verkar ha
Stort hål. Stora hål här. Där de kan flyga igenom. Det här är alltså vår lilla stuga. Första kvällen. Vi har en fläkt. Sen är det väldigt öppet. Men ja, det ska bli spännande. Känns lite som Robinson igen. Det är ju inte för alla. Och kanske inte att någonting man gör jättelänge heller. Nej, jag känner att en natt hade räckt. Men nu är det tyvärr 2. Så att nu blir det väl kanske lite solnedgång snart och lite middag så att vattnet ligger precis här borta. Oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. So do this right. Before we kick it, you gotta take it extra step before we kick it. Ba-da-da-da-da. Jaha, tjena Meira. Tjena och välkomna till... Ja, vi är fortfarande på Filippinerna. Just nu är vi på vår båtresa som ska ta oss från El Nido till Coron. Det här är dag 2 och vårt 4:e stopp för dagen. Och vi är här med den här fantastiska lilla, vad kallar man det? Sandbanken. Precis, sandbanken. Så där är vår båt. Vi har tagit kajak hit över. Och ja, det är superfint. Ja älskling, andra dagen som skeppsbruten. Ja, hur känns det? Ja, men det känns bra. Det här stället är ändå rätt mysigt. Det är avskalat men det är ändå cozy vibes. Lite bättre känsla än förra. Ja, precis. Vi fick lugnare känsla än sist. Här är våran hydda då för natten. Den är ju trevlig. Sen har vi de här som vi missade för vi var för långsamma i land. Här snackar vi utsikt. Ja, det är faktiskt jobbigt att ta sig upp och ner för det där sent på kvällen. Och så tänkte jag bara, jag måste på toa. Eller bara, jag glömde bort tänderna. Ja. Så. Vi får försöka se det positiva i det. Ja, Det ser ju väldigt nice ut. det gör mest ont. Ja, men det ser nice ut. Ja, det lär ju bli en till magisk solnedgång i alla fall. Det här är alltså boendet andra dagen. Det är ju väldigt enkelt alltså. En madrass, myggnät och en liten bordsläkt. Men de har faktiskt en butik på den här. Kolla. Kan man köpa snacks. Säger man inte nej till. Oj då. Ja, inte jättesnyggt kanske. Det ser värre ut än vad det är. Ja, hur känns det att komma tillbaka snart? Det känns skönt att se fram emot att bara få ta en dusch. Varm dusch med riktigt vattentryck. 3 dagar som skeppsbruten. Inte illa. Nej, det var kul ändå. En erfarenhet. Ja, vi har fått se ganska sjuka platser faktiskt. Riktigt häftiga. Lite tufft vatten här och slutet. Ja, det blåste jävligt mycket. Stora vågor. Eller inte så, ja. Vågigt. Ja, men inte bästa båten att åka i heller. Så att nu är Meira pirat. Numera. Hur känns det? Det är skakigt. Aldrig höras. Snyggt skydd då. Ja, vi är framme i Coron och här är vårt hotell. Det heter Corto del Mar. Ja. Och ja, det är super nice.
Och det är ju 4-stjärnigt enligt filippinsk standard. Men vi tycker det här känns så lyxigt om man jämför med det vi har bott i. Och det är jättefint, det var fint när vi kom in. Ja. Och här ser man, vi har ju till och med, man ser ju faktiskt Ja, havet. och vi har en balkong. Oj! Ja. Ja, precis. Ja, det där blåa där borta, det är havet. Men vad är det du ser fram emot mest just nu då? En dusch. En dusch. Och kan vi få se här då? Ja, jag vill bara få bort allt salt och smuts. Så att man har en stor dusch känns ju lyx alltså. Ja, med varmvatten. Ja, och förhoppningsvis bra tryck. Ja, bra vattentryck. Så här ser det ut när vi filmar för övrigt. Har vi den här lilla rackaren. Men ja, vi är drända till lyx. Ja, nej men det här blir nog alldeles toppen. Vi har bokat 2 nätter. Men det känns ju nästan nu som att man bara inte vill dra någon annanstans. Men känner du inte att du är lite glad ändå att du åkte på den här resan? Jo. Alltså den här 3-dagarstouren. Absolut. Det har varit kul. Man får se massa häftigt, helt sjuka miljöer som man annars inte hade haft tillgång till. Så jag rekommenderar faktiskt den varmt. Massa skönt folk, jättegod mat. Ja, maten var fantastisk. Ja, det var typ det bästa vi ätit hittills. Ja, nu är vi här. Nu ska vi duscha och sen får vi se vad kvällen tar oss. Ja, andra dagen här i Coron. Och vi har egentligen bara chillat in på vårt hotell idag. Så här långt. Ja, tagit lite lugnt, badat i poolen, solat, druckit pina coladas. Ja, så gott. Lite spritiga. Ja. Starka. Ja. Nej, men det är ett jättemysigt hotell. Det känns som ett lite så här, inte sketchy område, men ganska simpelt local område vi bor i. Men lite pooldag idag. Vi ska äta lunch här alldeles strax vid poolen. Och sen ska vi iväg på en så här halvdagstur och kolla in sevärdheterna här omkring. Vi känner att nu blir det ingen mer island hopping. Och imorgon tar vi färjan tillbaka till El Nido. Men vi kommer väl filma lite på den här dagsutflykten. Och sen imorgon tillbaka till El Nido och så tar vi det därifrån. Nu kommer det roligaste på hela dagstrippen. Vi ska klättra upp för ett berg. Fast inte klättra bokstavligt talat, utan vi ska gå 744 trappsteg. Det blir kul. Så Höga trappor. ja, alltså man kommer få bra rumträning av det här alltså. Det här är dagens träningspass. Okej, 700. Det var värt det. Vi åker på den här ön någon gång. Så tycker jag definitivt att ni ska gå upp dit. Men preppa inte som vi gjorde med dricka pina coladas innan, utan drick vatten. Vart är du på väg nu, Oskar? Nu ska vi testa att bada i saltvattens, vad heter det? Hot spring. Och det nu är på varmkälla. 41 grader varmt kan det vara. Och den är inte vulkanisk utan den är naturlig. Naturligt varmt. Så att, ja, vi är inte ensamma här tyvärr. Ganska turistigt, men kul att testa antar jag. Ja. Kul. Jag har så varmt i den där varma källan. Saltvattenkällan. Vi tillbaka igen. Ja, precis hoppat av färjan här bak. Ja, men det var ganska behagligt ut. 4 timmar. 4 timmar. Det var lite sena. Oj. Är det här
Asiens största semesterfirare just nu, eller? Minst sagt. Det är ju otroligt fint. Vi har en liten terrass här. Här är sovrummet. Det ser inte illa ut. TV har vi typ aldrig haft, inte för att vi kommer kolla på den, men det var en liten cute touch i alla fall. Och så ett ganska stort badrum. Jag älskar ju såna här duschar. Som ett vattenfall. Och så utsikten härifrån är ju inte dålig. Nu har vi ju tyvärr en liten lyftkran i vägen, men det här är vår utsikt varje morgon när vi vaknar annars. Okej guys, vi har ett sjukt announcement. Ska vi verkligen göra det här? Ja, alltså vi har ju gjort sjukare saker i Nej, livet. för sig. Vi gifte oss efter 6 veckor på TV. Men ja, det här är Nästan lika sjukt. ja, nästan. Känns det som i alla fall. Så här, vi har ju vi har pratat om det här på kanalen tidigare, men vi har ju drömt om att få göra vårt bröllop igen, fast på våra premisser. Ja, precis. Och nu har det dykt upp en möjlighet för oss att faktiskt göra det på det vi tycker är som en drömplats på Ideborg ute i Stockholms skärgård. Vi har tittat på datum och locations för att gifta oss sedan förra sommaren. Ja. Typ. Och det har varit sjukt svårt, allting är uppbokat, men den här bröllopsindustrin är lite galen. Ja, den är crazy. Ja, men sen så dök någonting upp, ett datum öppnades upp på, som du sa, Ideborg som vi älskar ute i skärgården. Och så kände vi så här, ska vi bara ta det? Ja. Och vi har ju bestämt oss för att faktiskt ta det här datumet. Men det som gör det här så jäkla sjukt, det är att det är om 2 månader. Ja, så då återstår frågan, kan man planera ett helt bröllop på 2 månader? Är vi sjuka i huvudet? Nej, den här resan får ni faktiskt inte missa. Ni får inte missa. Ja, det var vårt stora announcement i alla fall. Jag hoppas ni är lika taggade som vi är på att få följa oss på den här resan dit. Och bröllopet sen också. Det är ju så snart. Mycket mer bröllopscontent framåt och vi ses i nästa video. Man gillar ju bröllop. Ja då. Älskar bröllop.